En kvar. Den är stor bror, så den ser ju slapp ut. Ska du inte släppa lite på bromsen? Ja. Johan har just fångat sin fisk här, nere på kroken. Ska vi se när den visar sig här. Fast det spöet borde böjas mycket mer om den var större, tycker jag. Nej, den här är rätt stor ändå, liksom, annars hade den visat sig. Akta mitt drag nu, Matta. Jag sitter fast i. Ja, ja. Jo då, det är en. Det är den som Mille hade. Nej, det är inte den. Så att ni inte linorna bara. Akta nu. Du hade förstört allt då. Veva, Robin. Den är större än den, va? Den är fin. Matte, eller Mille går efter, eller ska jag? Det är lax i det, det är lax i det. Ska jag ta den? Ja, gör det du. Jag ska filma, eller så. Nej. Men det är bara att jag vill ha den på... Alex, låt mig filma. Gå över, Johan. Där. Du följde en kommentar här. Akta, ja. Vi ser vad det är. Komma. Få god. Ska jag ta den med, va? Ja, Johan, dra spöt om det här kommer ner på grunden. Det är en lax i den, Matte. Igen. Jo, vad sa du idag? Han bara, nej, idag får jag fan ta en lax. Så, ja. Det är fint. Nu ser man. Det är en vattnet, va? Så tar han jolla. Robby. Robby, vad ta? Akta Alex där. Han är ju typ i väg. Jaha. Alex, då orkar jag trumpa på dig. Nu går ju av lite den. Oj. Softa, softa. Ja, den vill inte in riktigt än. Nej. Vi vill alltid ha in dem så fort. Ja. Ja, man vill du vet, man får, man tänker aldrig på det när man har, men man får ju njuta lite av det. Robin, bort med spöet nu så han inte fuckar det bara. Alex, han är... Akta, han kommer åka på ett pinnen annars. Du hade kunnat ta han hur lätt som helst där om du var där. Om lite mer bara. Jag kan ju hoppas att nu är idiot han tillbaka med linan nu också, tänker jag. Tillbaka dit igen. Vi drög den fisken. Nu. Nice. Nice. Fin firre igen alltså. Jävligt fin. Ja. Helt fin. Gutta vågen är med och allting. Lägg den, lägg den på sten. Ja, lägg den. Det är nojigt. Det här tar jag lätt hem. Slö på gälen. Alltså, på vilken då?